Hej och välkomna mina darlings till ännu en video. Jag var rädd att jag inte skulle få upp en video tills idag, för jag har blivit så jäkla förkyld. Men vi försöker ändå mina darlings, så jag gör verkligen allt för er. Så 1, 2, 3 så sminkar vi oss. Denna videon kommer jag sminka mig som en sjukling, för jag är så jävla sjuk idag. Så jag tyckte det var passande att bara förstärka den här känslan jag har i kroppen nu. Alltså för att fy fan vad dåligt jag mår. Det är helt sinnesförvirrat och sjukt dåligt jag mår. Och i denna videon kommer vi även pröva de här Kylies Professional Brush Set. Och så kommer jag säga vad jag tycker om dem i slutet av videon. Så att stay tuned for that. Yes. Och så mina darlings, här har vi spegeln, så. Och för att börja nu då, så ska vi faktiskt förstärka lamporna, oh my god. Vi först och främst har foundation. Så ska vi ha foundation, en ljus foundation. Men vi ska börja med Lash Concealer, eller med Lash och foundation. Usch, det kommer bli en förvirrande video för er idag mina darlings, för att jag känner mig jävligt förvirrad just nu, så jag kom ju på att jag ska ju faktiskt ha primer heter det. Nu kom jag på det. Det är Eucerin's Dermo Purifier Hydrating Care for Oily Blemish Prone Skin. Det är bra. Den är mattifying och pore minimizing och allting, så att den är bara perfekt till det. Så nu kan vi börja med den att ta foundation. Nej, vi ska inte alls börja med foundation. Vi ska ha sån här ögonskit också, ju fan. Tar vi och smetar ut det all over my face. Det är så gött att vara sjuk, alltså, så att jag menar, det är väl allas dröm att vara sjuk någon gång ibland. Alltså jag har ätit så jävla mycket Alvedon idag, så det är helt sinnesförvirrat. Nu tar vi foundation i alla fall. Och nu tar vi den här. Den, för jag brukar använda såna här till foundation också ibland. Så den här ska ju då en bra flawless finish, så vi prövar nu att smeta oss med denna. Alltså överallt förväntar man den här. Det var ett bra val av min special little darling, jag visste inte ens om att den hade beställt dem. Den lämnar, det är nästan ingen produkt residue på den heller, så det var ju nice. Då ska vi leta upp en beauty blender. Booty, booty, booty. Make that sickness go away. Fan vad jag är torr kring min näsa. Det är för mycket, vad heter det, nässpray rakt upp där som man torkar ut. Har vi lite concealer för att dölja mina naturliga mörka ringar, så vi kan måla dit några sen istället. Det är mycket bättre. Varför är det hår i min ögonbryn? Men det är så jävla konstigt. Så, och så beauty blendar vi. Like this. Yes, please. Nu så tycker jag att den här basen är färdig. Nu sätter vi den med Peter. Jag har ju fan ingen foundation där nere ju. Sjuk ut över allt annat, så måste jag ju se lika blek och ämlig ut här. Ni har ju inte väldigt brun där. Fan är det. Och för att sätta pudret tar vi en sån här borste. Den är lite liten för att använda som puderpuff, men nu tar vi lite ljust puder. Fan, det låter ju som de värsta rökhostarna. Man hostar ju fan värre än en dansk gammal tant. De har crack och druckit whisky hela sitt liv. Yeah, alltså jag tycker inte om att baka för mycket, för jag har så många fina linjer så att allting bara syns. Jag menar, pudret bakar sig ändå med foundationen och kroppsarmen under dagen. Så jag menar, jag får skynda på den processen liksom. Alltså jag måste säga att även om den här är lite mindre, så kändes det nästan som det gick snabbare att lägga på pudret med den här borsten än de andra jag har. Faktiskt, om jag ska vara helt ärlig, den var helt amazing. Och inte ens den, det blev nästan ingen produkt kvar i borsten heller. Det är ju fan nice. Så då, nu börjar det roliga, och det är ju contour. Och till mitt Kylie smink har jag ju fått en sån här Kylie necessär. Men här har jag alla mina paletter istället. Teknik Color Fix 2 Contour Palette. Den där hostan, den är fan nice indeed. Och så tar vi lite contour. Den här, den ser mörk och kall ut. Den där är egentligen kallare, men den är för nära min egen hudton. Det måste ju synas att jag håller på att dö av polio. Damn! Den på den så distributerar produkten lätt. Det är liksom bara att dra fram och tillbaka. Den bländar samtidigt som man är fack.
den här borsten var ju helt amazing indeed. Lite mer contour får vi ju ha. Nu contourar vi. Vi måste ha lite mer contour för mina kindknutor, de ska synas. Det är nästan som att jag håller på att få spanska sjuka nu liksom. Really, really sunken in cheeks. Problemet är att den här är så mjuk liksom, så att man täcker ett väldigt stort område med den liksom, och man har otur om man trycker för hårt. Så det är ju tips till er, tryck inte för hårt. Men det är helt lagom med kontor, eller vad säger ni? Det är väl helt naturligt. Alltså de här borstarna var fan helt fantastiska. Suga till sig och släppa ifrån produkt liksom. Och gör så, det bara jag som har använt en massa skitpenslar innan. Så! Oj, nu höll jag på att mosa allting. Min kontor typ färdig, ser inte jag väldigt typ insjunken ut där, så typ. Någonting, kanske. Och den här hade inte heller mycket överrepliv, den hade lite mer överrepliv med produkt i sig, men det var liksom lätt att få ur den, eller vad man ska säga. Och nu ska vi gå över till att contoura min näsa. Och för att contoura min näsa tänker jag använda den här. Den är typ platt, lite bredare uppe. Den är lite styv, precis som jag är just. Jag vill ta contour och contoura min näsa med den här, för jag antar att den här kommer att följa liksom konturen på min näsa. Sketans bra, så vi försöker. Alltså meningen är nu att näsan ska typ försvinna, så att... Oj, jävlar vad den släppte ifrån sig den produkten, alltså det var helt sinnessjukt. Det var satan! Måste ju få min näsa att försvinna från jordens yta. So I guess we will use contour the entire nose. Really sunken in now. Let's try and get it right this time. Jag ska pröva en annan borste och blända mig från den här bländaren som jag ville. Ta den här, tjockare. Men min näsa syns fortfarande för mycket, så behöver vi ta lite mer. Typ så något va. Sen tar vi highlight i mitten av näsan så. Får vi göra oss av med det överflödet också. Får vi ta lite highlight precis så kring kanten av kontorlinjen där, så att den blir mer markerad. För att jag menar, varför ska det se naturligt ut när man håller på det? Lägger vi en tunn linje så. Så, lite mer. Och sen tar vi den som hade minst produkt i sig, och sen så bländar vi med den så. Så någonting va? Jag börjar väl se tillräckligt sjuk ut nu väl? Kanske? Eller vad säger ni? Än så länge måste jag säga att jag är väldigt nöjd. Väldigt, väldigt nöjd. Fruktansvärt nöjd är jag. Så, vi måste ju framhäva mitt skelett här ju. Så, så. And let's... Oj, shit. Nu dog jag nästan igen. Let's just blend it a little. Like that. And we do it just the same with my eyes. Let's do it right now. Så det blir så jävla mycket smink på mitt ansikte nu, så är det helt sjukt. Nu är det lite mer contour, mörk contour. Det här blir väl snyggt. Ser jag inte sensuell ut just nu? Så det är lite sexigt halvdöd liksom. Lite sexig, lite död. Jag börjar faktiskt bli rätt så nöjd nu med den här contouren. Och så lite, eller väldigt mycket ljust här, så. Like that. Lite mer blekt, så jag kan bli lite mer död och lite mer sjuk. Så, då har jag legat ner ett tag och vilat mig, för jag blev plötsligt väldigt jättedålig. Men nu mår jag bättre igen. Så det fan inte bara sminka sig som en sjuk när man fan är sjuk. Man blir ju ännu sjukare då. Men vi ska åtminstone ta och förstärka mina kindknotor. Så något va? Oj, jag har fått det väldigt för långt den sidan där. Men det spelar ingen roll. Det fixar vi lätt med lite mer contour. Så gör vi, så här gör vi så. Då. Am I sexy now? Do I look sickening right now? Där. Typ så något va? Lite sunken eyes and shit like that. Yes. Let's mark my eyebrows so they will stand out like this. So sexy I can die. So sick I can die, yes. Låt oss då gå över till ögonskuggan då. Eller grå ögonskugga. För att accentuera min sjuklighet. Så då ska vi ta och lägga lite i ögat så. Så något va? Så tar vi och lägger lite mer grått just där inne vid. Så. Jag sa lite mer. Typ så va? Och sen lägger vi lite grått på hela ögonloket. Yes. Oh, so sick I can die. Yes. Alltså de här borstarna är fan helt amazing, måste jag säga. Till och med den här billiga ögonskuggan från H&M funkar att lägga på med de här. Come on girl! Put that base in your walk. Head to toe, let that whole body talk. Så, kanske, typ.
lite mer mörkt under ögat får vi ju ha. Så något. Den var väldigt pigmenterad kände jag. Mer pigmenterad än vad jag förväntar mig. Svart har inte den här blivit någon gång i hela mitt liv. Så, let's take a clean brush. No, let's take a dirty brush. And blend with so it doesn't look so hard I can die. Ah, jag drog mig själv i mitt öga. Fuck vad ont det gjorde. Jag håller på att dö. Väldigt så här Dracula dramatiskt. Men bara för det så ska vi ta någon av de här mega sultry. Och då tänker jag faktiskt ta den här blåa. Sen så här metallic kallblå färg. Please. Och sen, bara för det, ska jag faktiskt pröva Kylie Jenners Copper Cream Eyeshadow. Jag har hört att de ska vara skettans bra, så att då får pröva vid den. Men då får jag ta en helt ren borste till det. Och då tar vi, här har vi en som är bra till det. Tar vi den, bara so creamy I can die. Jag menar lite gul, lite fabulous måste vi ju vara ändå. Håller på att dö. Damn vad den var skimrig, satan. Den var ju riktigt snygg ju faktiskt. Jag gick precis från kommer hjälp mig att dö till kommer hjälp mig att dö. Då gör vi likadant här då. So sick I can die. Damn boy. Snyggt satan är det, snyggt som satan. Det är så här alla killar känner sig när de blir förkylda, bara så att alla vet det. Bara för det ska vi ta lite highlight. Vi bara manglar highlighten ner där i, som fasen. Jag tar och highlightar, vi highlightar där och så invid. För jag vet om att det måste lysa som fan. Så lägger vi lite highlight där, så. Och så lägger vi ner det här, så typ. Och så lägger vi det där, så. Light it, make those eyebrows pop right out of my head, please. Oh yes, put so much highlight on my face, I can die. Den här highlighten är så jävla highlighty så det är helt sinnessjukt. Vi får ta en stor borste nu. Jag ska ha highlight i hela pannan. So sick, I can die. Mm. Jag känner mig så jävla snygg nu, alltså. Jag känner som jag skulle kunna göra stan. Och nu är det bara ögonbrynen kvar och de ska vara stora och svarta. Så tar vi den här, lilla böjda borsten till det. Let us put on those eyebrows right now. De ska vara stora. Oj vad den var. Och lägga på ögonbrynen med sickening. Wow, alltså på riktigt. Jag trodde inte det skulle vara så här jävla bra. Så här kanske jag skulle sätta ut på TubeCon när jag ska dit. För det kommer ju till närheten av mig och typ nu i höst. Så jag ska faktiskt ta och gå dit. Någon som vill träffa mig av er som bor i närheten av Helsingborg så går ju det också bra. Kan ni vara med i en av mina vloggar ifall ni vill det. Fan vad ojämna de blev. Ta den här pyttelilla och så bara försöker vi göra en snygg, rak, fin, så. Those eyebrows, yes. Yes. So sensual I can die. Fast jag med mina ögonbryn är lite ojämnt noppade så jag måste nog noppa om dem och flytta upp dem lite. Så jag kan bli extra snygg och sexy. Nu har vi inte alls mycket kvar, nu är det bara lite läppar, lite ögonfrans och lite sånt. Så det ska vi ta och göra nu mina darlings. Men nu ska vi gå över till läppar. Till mina läppar vet jag inte vad jag ska ha för färg. För jag har så jävla många olika färger men alla är från Kylie. I och med att jag ska se lite död ut så får det inte vara med för mycket färg. Känner ju jag, så rent spontant. Det här är ju hennes birthday kit. Så jag får väl ta en nude eller en jättemörk. Det där var inte Kylie. Men som ni ser, jag har rätt så många. Har ni inte kollat den vloggen så gör det, för jag fick rätt så jättemånga av min kille. Det var ju snällt gjort av honom. Och ja, jag vet, det här är röv mycket pengar jag sitter och håller i här nu. Men ska det vara så ska det vara ordentligt. Börja med att lägga på hennes Kyliner vid mitt öga. Så då gör vi det nu. Ska vi dra i hela vattenlin. Alltså det är ju en väldigt sensuell, subtil bronzig färg. Det är ju inte alls det jag ska ha nu egentligen ju. Men den var bra. Just det, jag har en sån här också. Sån ögon. Det är gelögon. Det är gelögongrej, det var ju väldigt informativt. Ta den på borsten så blir den typ mörk och den är till för att göra typ så här eyeliner-sträck med på ögonlocket. Vi ska ta och pröva att göra det nu. Den var ju faktiskt, alltså, det är ju en cool alltså, grej för att om ni ser där i, den är typ lila och sen där, eller lila. Den är guldig och sen där i mitten där jag har kört runt med pensel, där blir den typ svart. Den är väldigt mörk liksom. Och likadant när man arbetar ut den på ögonlocket så blir den typ jättemörk.
It's so high tech I can die. Men vi prövar att göra det på detta ögat också. Alltså, jag måste ju säga att det var bra. Det var över all förväntan bra. Men nu har vi gått över till mina lippar då. Alltså jag fattar inte. Jag antar man ska kunna skriva på den här. 1 gram. Eller kan det vara 1 gram där? Är skitsamma. Det här är hennes lip liner. Jag måste ju få lite mer förföriskt ifylla läppar den här gången ju. Så att det här blir ju skit. Mm. Ja, så alltså, jag ska ju se sjuk ut ju, så jag kan ju lika gärna dra det hela vägen hit så här. Typ så. Och sen så är det liquid lipstick som gäller, och nu när det typ så här rinner lite blod så munnen på mig får jag ju ha lite nude lips. Den tar vi. Och jag, alltså jag kan inte lägga på liquid lipstick, men vi ska försöka ta en liten borste som också är från Kylie. Tar vi liksom där så. Försöker vi lägga på det här. Hel hand då, så det är ju skitbra. Men nu bortsett från att jag suger på det här, så är hennes läppstift faktiskt helt gudomliga. De luktar, alltså de luktar på riktigt glass. Alltså jag vet inte hur jag ska kunna beskriva. Cola-aktigt, typ såhär cola-glass. Typ. Oh yes, so dry lips I can die. Då ser man kan få till det. Hade jag inte liksom skulle ta de här blodsträcken nu, så hade jag faktiskt fått riktigt snygga läppar nu. Very luscious indeed. Yes. Men vi ska ta ett annat läppsnitt nu också, bara för att vi kan. För vi har så jävla många, så får ta vi där som är lite mer rosa. Så tar vi det. Sen så lägger vi på det också. Typ så. Give me that cough syrup please. I need it so much I can die. Alltså jag har så jävla såriga läppar. So good I can die. Jag ser för jävligt ut, men jag känner mig för jävligt också, som ni kanske hör. Lite mer highlight bara, så är vi färdiga för mascara. Så det tar vi. Vi tar lite highlight och så lägger vi highlighten hela vägen så. Och det är liksom de områdena vi vill framhäva. Nu när vi är sjuka som fan. So dead I can die. Och ännu mer där. Så. Och så fick ju väl, alltså Kylips läppstift var fan. Tyckte jag. Men nu tar vi mascara på oss. Shit va, den här monsterlashen från Teknik är bra. Så vi är in i satan. Och sen har man också hela hejet, så det är ju fan nice. So sexy I can die, yes. Nu är allting på mitt ansikte. Så det var ju bra. Stoppar vi ner allting igen. Bort med den. Stoppar vi upp den här i sketan, så. Men nej mina darlings. Om vi nu ska då ta och ge betyg på hennes, på Kylies professional brush kit. Eller set. Så 5 av 5. Det är gasmos. Men jag hoppas ni tyckte videon var bra i alla fall. Fast jag hostade genom halva videon. Och glöm inte att trycka på prenumerera. Och att följa mig på sociala medier mina darlings. Så ni får uppdateringar och vet att när jag blir sjuk. Och allting liksom sådär. Så vi får en lite mer kommunikation här på kanalen med varandra. Det hade varit så trevligt. Så sov gott. And I see you in a while. Bye my little darling. But first, you this shot.